Tjena vloggen! Åh nej, men gud, jag är spänk. Hej och välkommen till en helt ny video. Jag befinner mig inte i vilket land som helst. Jag befinner mig i en different country. There you can, it's allowed to smoke everywhere. It's coffee shops and everything. Så vår plan är att vi ska gå runt lite på stan nu. Sen, jag var i Costa Rica med en holländare, en kompis som heter Jamie. Och vi var tillsammans i Costa Rica. Och hon ska jag träffa ikväll och det kommer bli så fucking kul. Så jag ser skitmycket fram emot det. Så vår plan nu är att vi bara ska softa runt lite. Jag har inte ätit någonting idag och jag är skithungrig. Så jag skulle jättegärna vilja äta någonting. Så vi ska försöka typ hitta något att damma, tror jag. Men alltså det känns jävligt... Det känns nice. Det är... Jag har ju aldrig varit här förut. Eller jag var här när jag var liten. Men det är typ inte vad jag minns. Jag brukar ju säga att det luktar ju... Wee-wee. Överallt. Klockan 4 och vi har gått runt lite i staden och bara chillat. Nu har vi ätit och vi går runt bara lite på stan för att vi ska, jag vet inte, vi bara ska kolla runt lite. Och det är skitmysig stad, det måste jag säga. Det är asnice. Det är, jag vet inte, det är chill. Mamma och pappa har åkt, nu går jag på stan med Joel. Vi går på stan. Ja, med Joel. Och vi har druckit en cappuccino. Nu ska vi gå in i en rolig butik som heter Magic Mushroom. Så vi ska se vad som finns här inne. Jag vet inte om man får filma. Det är väldigt många butiker som inte, där man inte får filma. Ja. Okej, jag och Paulina ska köpa örhängen nu. Som vi ska sätta in i våra öron. Bara för skojs skull, för att vi är i Amsterdam. Då har vi varit inne i Magic Mushroom. Det var ganska bra utbud av roliga saker där. Ja, det var det. Och jag och Joel kollade på varandra när vi såg de här. Så att kommer man ut, kommer man in och det är så mushroom, då kommer man ut med mushrooms. Wow. Vi har precis invigt de här. Ja. Och vi hade tänkt nu, vi gick in på ett coffee shop, för vi är ändå i Amsterdam, det får man ha i åtanke. Så vi köpte en spliff som vi tänkte testa nu. Här. Alltså det här är en tragisk, mest tragiska utsikten, kolla. Kolla på den där flaskan. Och den där flaskan som lever sitt bästa liv. Alltså, man är ändå i Amsterdam, fan. Man får ha lite känsla. Tjena vloggen! Åh nej, men gud, jag är spänk. Vänta, wow. Jag var ju i Costa Rica för ett tag sedan. I november, för typ ett halvår sedan. Och nu har jag träffat upp en som jag var i Costa Rica med. Du har träffat... Hola! I know like one word, which is actually Norwegian. It's like, yet again. Så ja, vi ska bara, hon visar oss runt lite. Det är så jävla fint här. Jamie testar att prata svenska. För att jag förstår lite holländska, för att det är ganska lik tyskan. Okej. Kött, du vet vad köttbullar? Köttbullar. Köttbullar. IKEA. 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 It's a food. It's a Swedish Swedish food. Ah. Are they communicating from over there? Good one. I miss Costa Rica. It was so nice. Now I'm stuck in the northern parts of Norway. And it's oh my god. Like almost the same sunny weather. Almost. Yeah. I've slept in a Förlåt mamma. Förlåt pappa. Förlåt mormor. Förlåt mina framtida barn.
Och min också.